Idag ska Grinch lära sig ritverk. Vänd snett igenom. Ja, får vi se om han lyckas. Nej. Fel håll, man byter ju varv när man vänder snett igenom Grinchen. Nu ska vi se. Så där. Nu blev det rätt. Vänd rätt upp i nästa ritberg. Grinchen tänker hur han ska göra. Nej. Nej, men det ska vara en rak linje mellan C och A. Han får prova igen. Så ja. Nu. Bra. Ett varv på C-volten. Oj, nej men det där var en jätteliten. Så där liten ska den inte vara. Den måste ju vara större. Han får prova igen. Nu blir det bättre. Mycket större volt. Bra Grinchen. Nu ska de sätta ihop alla ritvägar till ett dressyrprogram. Undrar om Grinchen kommer tävla någon gång i dressyr. Tror ni det? Jag tror inte det. Rätt upp. Vänd snett igenom. Ett varv på volten. Och vänder rätt upp. Och halt. Och hälsning. Bra Grinchen. Grinchen blev så glad så han gav Amelie en kram. Ridvägarna är bra att kunna. Det lär vi oss på lektionerna. När vi sätter ihop flera olika ridvägar efter varandra så kallas det dressyrprogram. Vi kan tävla i dressyr. Då finns det olika program och olika svårighetsgrader.